Hej och välkommen till en målarvideo med mig, Åsa Sjölander. I den här kanalen så målar vi med vattenfärg. Och idag så ska vi göra de här vinterlandskapen som kan passa bra att göra julkort av. Om du har ett tunnare papper så får du börja med att sträcka upp det, blötlägga och tejpa. Själv använder jag ett tjockare papper. Det här väger 425 gram per kvadratmeter så det behöver inte sträckas. Däremot så vill jag gärna ha en vit ram runt så därför maskerar jag med så här blå maskeringstejp som är inköpt på ÖoB för den som vill veta det. Det här är konceptet. Vi ska måla himlen först, blött, och sen gör vi marken efteråt. Så jag har mitt härligt skitiga vatten här. Tänkte jag, men det syns ju bra på film i alla fall. Jag har alltså målat en del innan jag spelar in det här. Nu är det så här att himlen ska inte vara perfekt. Så därför behöver inte heller blötläggningen vara perfekt. Utan blaska på vatten. Det gör inget om det rinner lite grann. Och sen tar jag en mindre pensel med tjock färg. Den är nästan direkt ur tuben. Jag har blandat upp den med lite vatten. Och så stryker jag ut det här. Och det får gärna vara lite spontant. Den här färgen heter indigo och det blev en av de mest populära färgerna som vi använde under sommarens kurser. Lätt att tycka om. Mycket pigment så man kan få både ljusa och mörka partier med den här. Nu tänker jag mig att den mörkaste i himlen är högst upp. Och så får det blekna av neråt. Och det enda jag tänker på här är att spara lite mer vitt än vad jag tror att jag behöver. För att det blå drar sig inåt och försöker ändå trycka bort det vita. Så hellre för mycket vitt än för lite. Sen är det bara att fylla på. Nu ser du hur färgen börjar sprida sig och fjädra ut. Och normalt sett så är det något som vi försöker undvika. Men idag så tänkte jag att vi skulle ha lite busiga motiv. Så färgen får göra som den vill. Jag låter den vara så här. Om man vill kan man lyfta pappret och luta den fram och tillbaka. Så att färgen flyter runt. På marken här så målar jag på torrt papper. Och då växlar jag till varma färger. Så jag blandar brunt. Det är nog sepia och bränd sienna. Blandar med gult. Gul ockra. Och sen lägger jag på. Jag använder en ganska torr pensel och så skrapar jag på med sidan av penseln så att färgen skrapas av. Himlen är fortfarande lite fuktig så om jag tar en liten pensel och lägger på färg uppåt här så kommer det att flyta ut lite grann. Och då får man känslan av mjuka trädkronor. Och jag höll nästan på att glömma saltet. Det här är helt vanligt bordsalt som jag strör på lite så här där jag vill ha det. Nu la jag lite grann i mitten av himlen. Och det som händer är att saltkornen drar åt sig fukten i färgen så att det bildas små vita prickar. Och den här effekten kan ju se helt olika ut från gång till gång. Så det får man träna lite på. Man lägger i den så länge färgen är fuktig. Härifrån kan det vara bra att börja använda fantasin. Kan jag se någonting i det här motivet? Jag lägger till lite hus. I princip så är det bara vita rektanglar för hustaken. Så kan man lägga skugga under där. Du kanske ser andra trädbuskar, staket. Du kanske ser någon fyrbent kompis som springer förbi. Mina hus fick en rejäl lutning, men vem vet, de kanske är på väg ner i ett jordskred eller något. Så snart det har torkat ordentligt så kan man borsta bort salt om det finns någonting kvar. Och så är det bara att dra bort tejpen.
Och så där ser den ut. Och om du är smartare än jag så kan du ju mäta ut en vykortsstorlek redan från början så att det är klart. Nu ska jag faktiskt visa ytterligare en målning. Det är samma process och det var egentligen den jag filmade först, men jag tyckte att den blev kladdig. Men vem är jag att döma? Du kanske gillar den här bättre, så jag tänker att jag lägger den här som en andra målning. Kanske får du ut någonting av den också. Jag jobbar lite längre med den här målningen och det finns alltid en fara med det, att man håller på för länge. Här har jag lutat pappret mycket, det gör att färgen rinner. Om du har för dåligt rinn på din färg så kan du använda en sprayflaska och spraya direkt på så börjar det rinna lite mer. Jag använder en torr pensel för att suga upp överflödig färg om jag tycker det blir för mycket blått. Och för lite vitt. Och här försöker jag få färgen att rinna neråt och inser att det är för torrt. Så då tar jag fram sprayflaskan och sätter fart på det här. Nu ska jag skapa blomningar i himlen och det gör jag genom att droppa i rent vatten. Den här färgen på pappret är fortfarande fuktig men det är knappt så att det syns, den är matt. Så det är i ett särskilt läge här där jag vill störa den genom att lägga på rent vatten så att pigmenten skjuts ut. Och den här effekten är ganska lik den man får av salt om man använder små droppar. Här experimenterar jag med färgen på marken och den här blå är åt fel håll, den är för blå. För att göra den mer dämpad och neutral så får jag lägga till
komplementärfärgen. Jag börjar med gult. Det blir mycket vatten så jag suger upp lite grann och sen går jag över till en mer röd-orange färg. Så får jag en mer gråaktig färg här nere. Och så har jag lite kul med att skvätta färg. Och det här kan man göra, man får ju mindre droppar om man använder en liten pensel. Och jag gillar också att använda olika färger på mina skvätt. Ja, den här målningen har jag helt klart jobbat mer med än den första och den klarade sig nog precis innanför gränsen. Den är inte överarbetad och det är nog tack vare att jag har sparat så pass mycket ljus i den här bilden. Så där ser den ut. Och såklart, använd de färger du gillar. Du kanske vill ha mer klara färger än vad jag har använt. Testa att göra ett riktigt norrsken med gult och rött och grönt och sådär. Jag hoppas att du blev inspirerad. Då kanske det är dags att börja göra lite julkort. Vi ses igen om 2 veckor. Ha det bra så länge!